Och vad vore en höst utan dig? Det känns hur häftigt som helst att få vara med i kvalet. Det här skapar ju så massor med möjligheter. Ikväll ska jag sjunga One för att jag tror att jag kommer kunna sjunga den med mycket känsla. För jag har känt igen mig i texten och det känns bra att ha en låt som jag är bekväm med. Live-debut för Alice. Lycka till! Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easier on you now? You got someone to blame. You said one life, drive fast out into the night. One love with each other. Well, you got to do what you should. Well, love is a temple. Love is a higher law. Love is a temple. Love the higher law. You're asking me to enter, but then you make me crawl, and I can't be holding on to what you. Hallå! Bagge är skitnöjd att han hittade Alice, eller hur?